det var dejligt det. Ja, nå, här kommer mycket och nej, jag besatt den här precis. God tur, ja. Så, nu är det rätt, jag vill också se. Ja. Riktigt dejligt, nej. Nå? Nej, hold op nu. Stefan, jag har betalt allting. Jag snackar med min vän. Allting klart. Jag vill också se på att jag är med. Ja. Håll upp. Jag betalt, jag har läst för ett barn för 3000 kronor. Jag ska fan inte betala något mer än 100 kronor för att jag är inte ge mig en blick. Låt mig snacka. Du ska låta mig snacka. Så jävligt. 100 kronor. Ja. Nej. Låt mig snacka! Håll en katt! Låt mig nu berätta för dig vad du ska helst inte bli någon missförstånd. Jag ska starta ta mig helt hel. Och då sa jag till mig att de skulle ha staven eller tid. Du kommer in idag och idag är fredag. Och du ska inte betala någon mer för detta. Inte så? Helvete! Det går